Linda Lindorff i tårar, beskedet om framtiden i rutan. Programledaren kan inte hålla tillbaka känslorna. Linda Lindorff har sedan 2006 hjälpt bönder att hitta den stora kärleken i TV4s Bonde söker fru. I programmet får bönder från hela Sverige först beundrarbrev och sedan väljer de ut några personer som får komma och bo på deras gård över sommaren. Förhoppningen är att de ska hitta den rätta och att den ska stanna kvar på gården efter sommaren. Nu har en ny säsong av programmet börjat i rutan där fyra nya bönder letar efter den rätta. På sina sociala medier har Linda Lindorff börjat dela med sig av vad som händer i programmet och alla känslor som uppstår. Nu berättar Linda Lindorff om känslorna bakom kulisserna. I ett inlägg på Instagram med bilder på årets bönder berättar programledaren om det svåra och tuffa valet för bönderna om vilka som får följa med till gården eller inte. Det kanske viktigaste valet av alla, valet till gården. Vilka ska få hänga med, så läskigt val för alla är så rädda att göra fel. Att man missat den rätta, skriver hon. Linda Lindorffs tårar. Hon tycker också att årets säsong inte liknar någon annan hon har varit med om. Har nog aldrig varit med om ett år där verkligen alla brevskrivare vill med och så många blir ledsna när de inte får följa med, samtidigt då också så mycket glädje. I ett annat inlägg på Instagram delar Linda Lindorff med sig av en höstig bild från inspelningen med björkar och blå himmel i bakgrunden. Om det är från ett framtida avsnitt av Bonde söker fru eller inte är oklart. På bilden ler hon, men det är inte hela sanningen. Det blev för övrigt lite tårar även idag, när man ser någon fälla tårar är det lätt att man själv också gör det, skriver hon under bilder. Bonde söker fru sänds torsdagar klockan 20 på TV4. Vi får se vilka val bönderna gör, och vilka känslor som blossar upp.